Ja, hejsan. Det här, nu är det nytt år, 2024. Och nu gör jag en, en ny inspelning igen för att jag gjorde en alldeles nyss och det, ja, det havererade. Det brukar ju bli så när jag gör något. Men nu gör vi en ny chans. Och, eh, jag, eh, jag tror väldigt starkt faktiskt på det här nya året. Jag hann inte göra någon inspelning innan dess. För ni vet ju hur det är för mig. Men jag önskar er alla ute gott folk, ett riktigt gott år. Det får man ju göra i repris. Det går ju bra. Ett gott nytt år till er allihopa. Alla prenumeranter, följare, alla ni trevliga människor som brukar skriva på chatten, när man har live och så vidare. År 2024, det säger jag. Jag lyssnade på Jonas Nilsson, Palestra Media. Och det han läste upp där, det tycker jag var väldigt bra. Om Socialdemokraternas dröm att försöka göra Sverige som ett bra land igen. Lite nostalgiskt. Och det är precis det som Sverigedemokraterna, SD, har velat länge och gått ut och sagt. Men eh, det passar ju inte. Det passar ju inte Socialdemokraterna, tydligen. Vad vet jag? Men hur i fridens namn, jag säger som Jonas Nilsson på Lästra Media, hur ska det vara då när Socialdemokraterna mer eller mindre vill tvinga eh, föräldrarna att ha sina barn i förortsskolor, som jag ser det? där det går, som han sa det, ja, somalier och alla möjliga, möjliga folkslag. In, ingenting ont om dem, absolut inte. Det har inte med det att göra. Fast det är ju väl, väl, verkligen känsligt att nämna här på Youtube det, där det inte finns någon princip, någon yttrandefrihet på hur jag kan se på, som jag ser på saken i alla fall. Men en stund i det. Den här versionen som Socialdemokraterna nu, deras politik de vill köra, det de vill tvinga föräldrar att ha sina barn i förortsskolor. Som jag inte tycker att det, det är in, tvång är inget vidare överhuvudtaget. Ingenting har lyckats med tvång. Folket ska tänka själv, advokat, och eh, göra vad de tycker och tänker därefter. Yttrandefriheten ska gälla till 110 procent. Men om det, om, det, om det gäller här, det vet jag inte. Om det gäller för Socialdemokraterna, det vet jag inte heller. Men deras våta dröm, det är att göra precis det de, det de har skällt på SD. Att de vill, ni är nostalgiska och ni vill se tillbaka och det ena med det andra. Men nu vill Socialdemokraterna försöka att på något sätt uppnå, med tvång, uppnå att Sverige ska bli något bra land igen. Hur ska det gå till? Det är precis som Jonas Nilsson sa. Och jag förstod, att han själv inte skulle vilja skicka sina barn till någon, någon förort. Jag tro, tror att det är mycket lugnare i klassrum där det går svenska barn. Jag kanske har rätt eller fel, jag vet inte. Men vad de har sagt en del på, på media att det går inte så väldigt bra på vissa skolor som jag kallar för förortsskolor. Men det återstår att se. Det ska ju bli bättre framöver har ju Socialdemokraterna sagt. Det är ju deras dröm. Men det är stor skillnad på dröm och verklighet. Hur det blir med det här gänget som jag kallar det för, som sitter där nu med den nya statsministern. Ja, det kan ju verka bra en hel del. För trots allt så är det ju mycket som eh, Sverigedemokraterna, utav deras förslag som har kommit fram och som de har få, fått gehör för. Och det är ju väldigt viktigt om man ska kunna komma någon vart i politiken. Sen vet vi ju klart och tydligt att eh, all politik styrs utifrån. Det är ju globalisterna som styr. De har en sak i sin reptilhjärna. The New World Order. Det är den saken som gäller och inget annat tydligen. Man får inte Tycka, man får inte säga allt för mycket. Man får inte vara kritisk till den förda invandringspolitiken. Där får man vara väldigt försiktig med sina ord. Är det det som kallas för demokrati? Jag tycker inte så. Ni kanske tycker annorlunda, men jag. Jag är bedrövad ut att kalla det för demokrati och yttrandefrihet. Det är någonting som man ska vara rädd om. Man ska vara försiktig med hur man behandlar sitt eget folk. Men det är tydligen inte Socialdemokraterna. Jag har inte märkt någonting av det. Man ska verkligen vara rädd om sina väljare. Om det nu ska finnas någon slags form av politiker partier som, som ska bestämma något. Vilket jag betvivlar. För jag, som jag sa tidigare, det är globalisterna som vill styra världen, tror de. Men det ska vi nog bli ense om. Det gäller för hela världens folk att sätta ner foten. Det var precis som en nykomling sa till mig. Varför är inte ni svenskar? svenskar? Varför sätter ni inte ner foten och talar om vad skåpet ska stå? I princip så, sa han. Och eh, Han och hans familj, det förstod jag på resonemanget, de hade anpassat sig. Men enligt en viss salinska så behöver inte nykomlingar anpassa sig. De, de kan strunta i, i det svenska språket. För det är tydligen något fult att prata svenska på skolor, gator och torg. Det hör man ju när man ser nykomlingar. Men han själv, som jag pratade med, som hade som har anpassat sig. Vore det inte bättre att eh, de som har rest hals över huvud, haft besvärligt i andra länder där det har varit krig och elände så vore det inte bättre för dem att de lärde sig svenska språket, anpassade sig och pratade svenska språket? Sen är vad jag tycker själv personligen när det gäller. Men det är många, det är mycket det här med bidrag som styr. Och det är det, det är med bidrag som Socialdemokraterna ser till så att de får sina röster. Det är med bidrag. En del människor tror ju tydligen att de, om de inte röstar på Socialdemokraterna så får de inga bidrag, men så är det ju inte. Det finns faktiskt inget parti som skulle våga ens att komma på tanken att ta bort bidragen. Det är ju så och det är sant. Sen vilka som styr, det är frågan. Men jag vill ha sagt som så att vi ska vara rädda om våran den så kallade demokrati och vi ska vara rädda om vår yttrandefrihet. Vi ska kräva vår våran rätt, Vi ska kräva vår våran yttrandefrihet. Det ska vi kunna använda oss av i tid och otid, kan man också kanske säga. Det är så viktigt och därför Gott folk så tycker jag att ni ska kämpa med näbbar och klor för att hävda er rätt till vårt kära land. som våra förfäder har kämpat med näbbar och klor för byggt upp. Det är det vi ska vara rädda om. Det är en stor skandal om vi liksom struntar i våra förfäder vad de har gjort de har stridit för, med blod, svett och tårar för att vi ska få det bra i Sverige. Och sånt ska man inte kasta på en sophög. Det är bedrövligt. Men med det sagt så är det så att ni vill stötta min kanal så kan ni göra det till 0739448241 Och tryck på klockan där nere så får ni nya anvisningar. Och jag ser fram emot, jag hoppas ni också gör det, ser fram emot nya lives på lördagar som vi alltid haft. Och det vill jag ha, om ni vill det. Vi säger det så länge, ha det så bra. Så kanske vi syns och hörs igen om tekniken fungerar som den ska. Det är inte alltid så, inte för mig i alla fall. Men det får vi hoppas på det bästa. Och jag tror väldigt starkt på det här nya året. Jag kallar det för kärlekens år. Så ska det vara. Vi säger så. Hej så länge, så hörs vi.